organization. We are the pirates of the Caribbean. We are the party like it's your birthday. Nej. Ja. Yay, det är inte alls som det var andra gången vi sjöng den. Ja, om det är någon som tror att det är dum i huvudet som skrattar åt mig själv är för att vi spelade nyss in och jag sjöng den. Men Marcus glömde hopp så vi fick börja om igen. Och då vill jag sjunga den. Kolla, nu är jag tillbaka på 10 ms 9. Nu kommer jag skjuta rätt på kanonen. Jag är lite osäker på dock vart man ska skjuta. Men jag kan inte skjuta där. Falla boom. Yeah. Nu förlorar... Nu blev det ju tvärtom. Jag fick ju 2 på första. Här ska jag jola. Aha. Skulle det vara kul att tända jag fick lampan? Jag kan inte tända det hoppet. Taskigt. Nu ligger vi lika. YOLO! Fan ska jag skjuta med kanonen den här gången då? Seriöst? Jag ser att en pil bara flyga. Att det är en pil där, så jag skjuter väl dit skulle man typ. Såg ut som att jag... Så ramlade jag utanför. Får jag börja om hela banan då? Jaha, var hamnar jag nu någonstans? Bra Robin, du är på banan! Jag skulle hamna utanför igen. Jag leder. Nä. Skjut då. Skjut då! Du ligger i vägen! Skjut! Sen jag fick lampan så du inte ser mig längre. Tack. Nu kommer jag och puttar på dig, okej? Okay? Är du med? Hejdå! Ja, var hamnar jag nu då? Bakom en planka! Synden straffar, nej. Jag är lite osäker på om jag skulle åt det här hållet faktiskt. Jag kommer tillbaka, det är bara buskar här nere. Det är en kanon! Okej, okay, då fick jag konstatera att jag är utanför. Men! Det här var en jävla kul ställe att vara på. Jaha, och nu ska jag tillbaka bakom plankan nu? Nej men jag vill inte vara där! Jaha, nu... Vad fan drog jag ner där för? YOLO! Ska jag? Du ser ju flaggen. Jaha. Så ska jag se hela trappen! Nej. Du vet hur det känns. Nej, för du låg ännu sämre. Här är Joel som dammar om det. Inte så mycket. Jaha, men mer än så i alla fall. Nu skjuter jag ju snett. Åh oh, nej. Min boll och nervrycker lite. Vad jag ligger under. Jag leder, jag leder. Vad ska jag nu? Klart. Hur hamnade du där? Kolla på den här. Kom igen, rulla dig skitboll! Okay. Jag är redan i mål, var är du någonstans? Jag är här! Du ska ner i hålet! Skjut bollen då! Ett program tömmer din telefon på batteri. Är det sant? Mm, eller hur?
Är du i kanonen? Nej, den har skjutit. Aha. Ja, men vad i hela fridens namn är det här för snusk? Ja. Vilka små jävla ramper. Ja, titta, här är jag. Trevligt. Du hamnar mycket bättre än vad jag gör. Nej, för jag ligger precis bakom plankan. Hoppla, hoppla. Vi är lite av golfproffs. YOLO! Fuskare! Yay! Det här är lite av en fusk. Men... hoppa, hoppa, hoppa! Hoppa upp med här! Ska jag behöva köra runt hela banan? För att jag inte lyckades hoppa liksom. Ja. Nu gick det bra att hoppa. Kom igen nu, Robin. Ja, men jag är på väg. Det är lugnt. Ha, nu ser jag en stolpe här när jag försöker sikta också. Ja. Oh. Den där stolpen borde du ha flera gånger för att sköta fram bra. Eller hur? Det gick ju typ vägen med 10 skott. Ja. Jalla, nej. Totally man. Men. Men. Det var inte så jävla svårt. Jag har nästan dubbelt så mycket som du. Nej. Jaha. Ska man hojta på den där smilen där? Vad hamnar jag nu någonstans? Varför börja om för? Mamma inte ska skjuta på... Hur hamnar du där borta? Jaha, nu då? Men! Vad sköt du på? Jag sköt på måltavlen här. Ja, jag med. Jag hamnar utanför banan. Men skjut i mitten på dem. Jag skjuter i mitten. Det gör jag nog inte alls. Det gör jag ju visst. Det är du som ljuger, man säger inte att skjuta i mitten på den. Ja, men jag gick ju i mål. Kanten, den är ju sket. Det finns ju flera olika tavlor att skjuta på. Så att det... Den där skulle du ju i mitten på. Vadå flera olika tavlor? Jag får bli första. Skjut i mitten på den här tavlan. Det där var inte i mitten på tavlan. Jag försökte skjuta till stolpen. Ja, mitten på tavlan, ser du vad jag siktar nu? Ja, nästan. Ja, mitt på tavlan så hamnar jag där. Jag har gjort alla gånger. Men du ser, du ska ju inte köra sträckad utan du har ju som en liten rundring längre ner. Det är som en båge. När den runda ringen är på den röda, boom, så hamnar jag utanför. Nu kommer jag inte ens fram. Ja, men kom igen. Du har ju skjutit med sånt här förr. Ja, det gick fan bättre om jag sköt på väggen. Då kom jag i alla fall på banan. Ja, men... Nu har jag bara ett skott kvar och kör. Oj. Oj, jävlar. Måste du krasas? Jag kör en jävla här. Va? Gjorde du det där? Ja. Albatross, vad fan är det? Nej! Det var inte så svårt som det såg ut. Nej! Oh. Så kom en idiot jäveln upp på banan. Ja. Alltså det är ju coolt att man kan jola typ alla på banan. Vad är det här? Kamikaze! Oh! Vad studsar jag på? Bara så att den lyfter in i vatten igen, men vad fan studsar jag på? Jag klarar det! Vad studsade du på? Jag såg dig bara hoppa omkring.
för plumsen egentligen så är i vattnet. Nu är jag i vattnet, men inte innan. Oh, get it! Jävlar vad du studsar. Ja, kolla, jag är en studsboll. Som en boll! Seriöst. Du använder ju alla dina hopp på en gång. Nej! Robin, tror jag den som det. Men jag gjorde den här på två. Du kan bara vara tyst. Varför gjorde jag det där från början? Det är oklart. Jag skyller på den där flugan som flyger med min skalle. Fan, de drar sig. Jag jolar till flaggan eller? Så kanske jag tar en hole in one. Testa. Flaggan känns dock långt bort för att jola, men jag kör ändå. Du sköt på dem! Åh, jävlar. Jag kan inte jola. Nej, inte jag heller. Jag skiter i det. Hallå! Nej. Vadå? Mä! Men vad fan, för... Men! Nej! Nej, man kunde träffa grenarna ju. Nej! YOLO! Ja, jollar du den? Ja, jag träffade grenen två gånger först bara. Quit! Nej. Hoppa, hoppa, hoppa! Nej! Tack! Nej! Wow, det var länge sedan jag hade så här roligt att ett noob-spel, alltså på riktigt. Det var ju sjukt mycket roligare när man satt på hopp och grejer. Ja. Du, flaggan är åt det där hållet. Jalla! Han är du. Nej, nej, nej. Hopp, hopp, hopp. Fan, du är nog... Vad fan, där är flaggan. Jag tittar åt andra hållet. Åh, nej. Bröms. För långt. Nej, jag hamnade i tålen. Man hade väl kunnat bromsa för fan. Du kommer få en överraskning när du hamnar på den andra plattan nu. Ja, jag ser det på där. Var hamnar man då? Nej, det är det slutar ju, lutar ju neråt. Jag vet. Nu åker jag ner i hålet. Nej, nej! Alltså, det riktiga hålet. Ja, fy fan shit. Sluta hoppa på hål. Kan... Nej. Kan man inte hoppa upp i hålet? Hoppa, hoppa, hoppa! Han vill inte. Jump, Mohammed! Jump! Men ge dig nu för fan. Ska du låta dem... Det är helt omöjligt att vinna det. Vad fan, men ändå. Oh, oj, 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 oj. Jag har nu då. Det var en stor jävla sten där. YOLO! Det där är fel. Det var ju där vi var i nyss. Va? Det var ju där vi var nyss. Nej, jag klarade på honom. Ofta? Ja. Är det där hålet? Ja, det där hålet. Det är ju fel hål! Vi ska ju dit bort! Men jag klarade det ju! Nu ska vi spela hålet som det egentligen ska spelas! Ja, men spela som man ska spela det då! Jävla skit! Hur du ser där borta? Det är en kanon, vad fan! Ofta man kan skjuta in vilket hål man vill.
Ja. Så där spelar man hålet egentligen. Ja, ja. Jävla fuska jävel. Skruv dit bort. Det finns ett hål där borta, men jag vågar inte räcka det för långt. Hur långt kom du på ett slag? Jag är ju bakom ditt kött. Nu är det så här 10 mil fram till hålet. Varför spelar inte jag så här som jag spelar nu från början? Det hade varit något. Allt börjar på den här jävla kanonjäken. Vad var det där då? Kan jag inte köra någon jävla djupdykning och hoppa upp igen? Det är lite så vi kör här i djungeln. Mm. Märker det. Det här går ju bra nu. Åh, det är så långt ut det där. YOLO! Nej, YOLO inte. Nej. Jag vill göra en Marcus. Fortsätt. Du vill kasta mackan. Kasta mackan. Nej, nu hoppar jag en gång för mycket. Bara för att jag kasta mackan. Ja, där har jag ju namnet på den här videon. Ja. Kom igen. Nej. Vart tog du iväg? Vart är du någonstans? Där var du. Woho, kasta mackan igen här. Woho. Nej, du där. Ja. Vad säger du? Du måste kasta mackan. Du måste studsa på vattnet. Gick ju bra när jag gjorde det. Hoppa mackan, hoppa! Nej! Gick ingen bra att hoppa! Nej. Robin, du slog 100 slag. 100? Jag fattar inte, vart är... Men man hade ju kunnat jola där ju. Typ sådär. Vad ska du någonstans? Mål! Jag tror jag förstår vad man skulle egentligen. Vadå, är det här fel hål igen eller? Det är omöjligt att komma hit typ. Om man inte har hopp så är det fan omöjligt. Men jag vann! Vad är det där? Brown cowboy? Vad ska jag med en brun cowboyhatt till? Fick du något? Jag har en brown cowboyhatt. Ja, jag fick en... Jag fick en...